Mina damer och herrar, vi har nu kommit till den sista träningsdagen. Som ni ser så är det de unga löparna som inte pallar för trycket. Medelåldern här är väl ungefär 45 ska jag gissa. Kajsa tillhör juniorerna. Får inte säga junioren. Nej, vänta, vi glömde Sven och Bjarne för guds skull. Bjarne är väl 29 tror jag, va? Ja. Och Sven är väl 26 tror jag, för mig. Det sista av folkbokföringen. Tommy däremot, han är strax över 14. 21. Hundår. Hundår, ja. Ja. Vad tror vi om den här träningen? Kommer det gå bra? Ja! Ja. Vad ska vi göra? Springa. Tommy, får jag en kort redogörelse? Snabbt, för snart klarar min tid. Vi kommer att springa. Vi kommer att köra korta intervaller som följs av lite längre intervaller och sen lite längre. Ja, Don Kings här rapporterar efter ett välförrättat värv, som det heter. Undertecknad skryter igenom att han har sprungit två serier med 30 sekunder, tre gånger, en minut, två gånger, två minuter, en gång och fyra minuter en gång. Detta i två serier. Och faktum är att det gick att springa. Om än jobbigt. Kanske förklaringen har vi delvis här. Om jag tittar här så ser vi att det är lera. En del av lera under fötterna. Vi ser här en okulärbesiktning av SJ-mannen. Ganska gott om lera skulle jag säga. Ja, det är ett halvt kilo. Ja. Jag tycker fötterna kändes tunga idag. Vattnet kommer här strax. Vad säger du då, Tjofsi? Är du nöjd? Är du nöjd? Sådär. Jobbigt idag. Ackumulerade trötthetseffekten. Vad säger SJ-mannen? Är du nöjd? Jag är fantastiskt nöjd. Ja. Men inte med löpningen. Nej, men man kan vara nöjd. Man ja, det regnar inte. Solen strålar. Hej Kajsa! Förbannat. Tugan. Där kommer Bjarne. Och Kajsa. Ja, det ser väldigt bra ut. Jättebra, en av Sveriges absolut främsta maratonlöpare, Kajsa Berg, jagar Bjarne Englund. En av Sveriges absolut främsta, Bjarne Englund. Och ja, det är fint här, är det inte det? Ja, man skulle kunna tro att vi är i den här tråkiga Tormolinostaden. Som bara ser ut som Huddinge centrum, som en del påpekar. Men här var det fint och vi är jättenöjda. Vi ser morsan. Absolut. Har vi skött oss bra? Jag är bara besviken att inte köra här. Synd att det bara medelåldern är 45 av de som springer. Ja, ja. Tack för oss. Vi återkommer gärna till Tormolinen en annan gång. Hej, hej.